jag tror jag vet. Jag har aldrig varit med om något liknande. Silla känns det röd alltså. Det är liksom ombytta rollerna. Som att den är färdig. Ja, men jag räknar ju. Varje gång jag var där så borde jag också där. Man ska ta vara på den här. Alltså, den är... Nej, vad står det i Mullas... Benny, Sammy och Kenny. Är det så att Benny, Sammy och Kenny. Gör du det? Jag bara ser det på Benny, Sammy och Kenny. Jag tror det stod på Mullas klätteställning. Benny, Sammy och Kenny. Vad gjorde du från början? Benny, Sammy och Karlsson. Malin. Och Kenny åt med från början. Kommer du ihåg när vi pratade om det var BSK? Jag bara tror det stod på Mullas klätteställning. Nej, jag har varit just så många gånger. Det var Benny, Sammy, Karlsson. Sen såg Bennys kompis av Kenny. Och så blev det Benny, Sammy, Kenny. Du har Romella klätterställning innan. Ja, men jag trodde det. Jag var på Romella. Jag trodde det var så här på Romella ställningen. Jag var på Romella klätterställning.